شالوم شالوم بلوصات بيتساب እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም حيسان قس فشاملين قد سنود وقد فريد ورمير እዚ ዝበለጸ ቃልን ዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራምና እዩ وده هاري بروغرام مد بستا أورت فدن بستا داغن እዚ ዓመት እዚ ናይ ብሉጽነት ዓመትኩም እዩ وده أورت ديت أور of excellence فير ኣብ ኩሉ ነገር በሊጽኩም ክትርከቡ ኢኹም وإي ألت نيارس كومني بلي فني excellence ከይትርስዑ ንጎንጎ እንዳተሳእኩም ናይ ብሉጽነት ዓመት ኢልኩም ተዛረቡ glöm inte vakna varje morgon med att proklamera det här är excellence år ነገር ጽንክርክር ክብለኩም ኮሎ ተዛረቡ ናይ ብሉጽነት ዓመት ኢልኩም när ni känner er att saker och ting inte är som ni vill bara proklamera ut ett år of excellence ስለዚህ ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen ሎሚ ንካፈሎ ቃል በቋንቋታት ኣብዚሕና ንጸልይ ዝብል እዩ och dagens ord det är be mer i tungotal ማርቆስ 16:17 i Markus evangeliet kapitel 16 vers 17 ነቶም ዝኣምኑ እዚ ተኣምራት እዚ ክስዕቦም ብስመይ ኣጋንንት ከውጽኡ በሐድሽ ልሳንካ ክዛረቡ እዩ Det så dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar. De ska tala nya tungomål. ሪኹም ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ነቶም ንዕኡ ኣሚኖም ዳግም ዝውለዱ ኣብ ህይወቶም ዝረአ ኣብ ካልእ ሰብ ዘይረአ ፍሉይ ተኣምራት ነጊሩ Här berättar vår Herre Jesus Kristus för alla som tror och tar emot och blir på nytt födda. Det under och tecken som kommer ske i var och en av oss som inte sker hos andra. ሓደ ናይ ስም ኢየሱስ ስልጣን ከም ዝጥቀሙሉ En av dem att Jesu namn, det makten den har. ኣብ ስሙ ኮይኖም ኣጋንንት ከም ዘውጽኡ ሕማማት ከም ዝፍውሱ Och i hans namn kan de driva ut onda andar och hela människor. እቲ ካልእ ግን እንድተዛረቦ በሐድሽ ልሳን ክዛረቡ የሚሉ Men den andra del som han talade det var att de skulle tala ut nya tungomål. እዚ ልሳን እዚ ነቶም ዳግም ዝተወለዱ ጥራሕ ዝተዋሃበ ልሳን እዩ Det här tungomål det är endast för dem som är på nytt födda. ምናልባሽ በቋንቋታት ክትዛረቡ ከለኹም ንሰባት ከስሕቆም ይኽእል እዩ Kanske när ni talar i tungotal det kan få andra skratta. ነገር ግን እቶም ድስሕቁ ዘለዉ ክነብርዎ ዘይክእሉ ናብራ ግን ንስኹም ከም ትነብሩ ኣፍለጡ Men jag vill att ni ska veta att det liv som de skrattar åt, de kan inte leva det liv ni kan leva genom att ni ber det. ሪኹም ተኣምራት ናይ እግዚአብሔር ጣልቃ ገብነት ናይ እግዚአብሔር ምእታው ዘምጽኦ ውጽኢት እዩ För det här tungotal det är ett underverk från Herren som var och en av oss har fått. ተኣምራት ልዕሊ ዓቕሚ ሰብ እዩ Det är ett mirakel som är över en människas förmåga. በቋንቋታት ምጽላይ ኣብኡ ከምብረኩም እዩ Så att be tungotal kan få er att leva det underverk. በቋንቋታት ምጽላይ ሰብ ክነብሮ ዘይክእል ናብራ ከምብረኩም እዩ Att be tungotal det får er att leva det andra inte kan leva. በእምሮ ሰብ ዘይንበር ናብራ ከምብረኩም እዩ Det är ett liv som den kan ge dig som man inte kan leva med sinnet. ልዕሊ ዓቕሚ ሰብ ዝንበር ናብራ ከምብረኩም እዩ Ett liv som man kan leva över en människas förmåga. በቋንቋታት ምዝራብ Att tala i tungomål, ምጽላይ att be i det, ሓደ ሓድሽ ኪዳን ቋንቋ እዩ det är det nya förbundets språk. ካልኣይ ናይ ዳግም ዝተፈጥረ መንፈስና ቋንቋ እዩ Det är den på nytt födda anden som vi bär, det är den språk. ሳልሳይ ናይ መላእኽትታት ቋንቋታት እዩ Den tredje det är det änglars språk. ራብዓይ ድማ ብምልኣት መንፈስ ቅዱስ ዝመጽእ ውህበት ቋንቋ እዩ Och den fjärde det är att fylla sig av den heliga andes, det är ett språk för mig. ማለት ውህበት ናይ መንፈስ ቅዱስ እዩ Så det är gåva från den heliga ande. ኩሉ ውህበት መንፈስ ቅዱስ ኣገዳሲ እዩ Alla heliga andes gåvor är viktiga. ስለዚ ብቋንቋ ምጽላይ ዩኒቨርሲቲ ከይድካ ተምጽኦ ነገር ኣይኮነን Och det är därför du inte kan hämta tungomål genom att gå universitet. ባዕልኻ ፈጢርካ ተምጽኦ ቋንቋ ኣይኮነን Du kan inte skapa det av din egen styrka. ውህበት ናይ መንፈስ ቅዱስ እዩ Det är den heliga andes gåva. እዚ ድማ እቶም መንፈስ ኣምላኽ ዘለዎም ዳግም ዝተወለዱ ጥራሕ ድጥቀሙሉ እዩ Och det här är endast de som är på nytt födda som kan använda sig av det. መጽሓፍ ቅዱስ ስለ ብቋንቋታት ምጽላይ ክዛረብ ከሎ När Guds ord talar om tungotal i Bibeln, ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 13:1 ከም ኢሉ ኣሎ i första Korinthierbrevet kapitel 13 vers 1, በቋንቋ መላእኽትን በቋንቋ ሰብን እንተ ተዛረብኩ ኢሉ ኣሎ det står om jag talar både människors och änglars språk. ሪኹም ኣብቲ በቋንቋታት ንጽልዮስ ናይ መላእኽቲ ቋንቋታት ኣሎ Så i det ord tungotal då vi talar, det finns änglars språk i det. ብኻልእ ኣዘራርባ ከይተረድአኩም ምስ መላእኽቲ ኮሚኒኬት ክገብሩ ኢኹም ትጅምሩ Så med andra ord, utan att ni har förståelse så börjar ni kommunicera med änglar. በቋንቋታት ክትዛረቡ ከለኹም መላእኽቲ ኣብ ህይወትኩም ብጣዕሚ ኣክቲቭ ክኾኑ እዮም ትጅምሩ Så när ni börjar tala i tungomål, det som händer är att änglar börjar bli aktiva i era liv. መላእኽቲ ንጥቕምኹም ክሰርሑ እዮም ትጅምሩ Och änglar börjar arbeta för er bästa. ሪኹም መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 14 ከም ኢሉ ኣሎ I första Korinthierbrevet 14 vers 4 står det så. ጥቕሲ 2 እቲ በቋንቋታት ዝዛረብ ምስጢራት ብመንፈስ ይዛረባሉ ኢሉ I vers 2 står det: den som talar tungomål talar inte till människor utan till Gud.
بخالا أزراربا قبل بأملاخ زلو نأمرو سب مستير زخونس بأنقاطات كنزارب كلنا نوصينا. Och det står han talar hemligheter i sin ande inför Gud. Så när vi talar i tungotal, det är hemlighet som kommer upp inför Gud. نعنا مستير مخانوس كبك عجمر مالتي. Så det börjar sluta vara hemlighet för oss då. سلازي بزح أمركم زي فولتو كتفولتو تدلين ترأوخنكم بأنقاطات تسلي. Så om det är mycket saker som ni inte förstår, ni vill förstå det, börja tala i tungotal. إذا عمتنا يبلوت إنت عمتنا سلازخونا بلوت زخونا هيوت متان كهلونا أتبلوت زخونا قانقان التقامل. Eftersom det här året är ett år av excellens för att vi ska kunna leva excellens, låt oss använda det språket. سلازي قتيلو حدكو أيستوعلوني مو نعمل خنبر نسب أيكون عند زارب زوليلو. Och det står, den som talar tungomål talar inte till människor utan till Gud. بأنقاطات كنزارب كل ناس دايركت مس أملاخنا نزارب. Så när vi talar i tungotal, vi talar direkt till Gud. እግዚአብሔር አምላኽ بزلا على درجة مسو متان كنزارب. För att vi ska kunna kommunicera med den allsmäktige Gud. بزلا على درجة مسو دزاربنا قانقاطات يهبنا. Han har gett oss det högsta språket för att kunna kommunicera med honom. ትግርኛ እኹል ኣይኮነን. Vårt språk svenska inte, det räcker inte till. ስለዚህ ካልኦ ቋንቋ ተዋሂቡና Det är därför vi har fått det nya språket. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ በቋንቋታት ክጽልይ በእምሮ ድማ ክጽልይ ኢሉ Det är därför i Guds ord det står, jag ska be i anden och jag ska be i mitt språk. ቀዳማይ ደረጃ ሂቦ ዘሎን በቋንቋ ምጽላዩ Men det första pris som har gett det är anden. ካብ ትግርኛ ንላዕለ በቋንቋታት ጸልዩ Mer än att be i svenska, tala i tungotal. በትግርኛ ክጽልይ ከለኹም ጸሎትኩም ጉዱብ እዩ ልክዕኩም ከዓ ህይወትኩም ከዓ ጉዱብ እዩ Så när ni ber i svenska, det är begränsat språket och det är begränsat bön ni ber. በቋንቋታት ክንጽልይ ከለና ግን ጸሎትና ጉዱብ ኣይኮነን ህይወትና ከዓ ጉዱብ ኣይኮነን Men när ni ber i tungotal, det blir inte begränsning och det blir inte något som kan stoppa det. ስለዚ ኣብዚሕኩም ዝዓመት እዚ በቋንቋታት ጸልዩ Så be mer det här året av tungotal. ነቶም በቋንቋታት ድጽልዩ በቋንቋታት ድዝምሩ ንዕኦም ስጽቡቅ ጌርኩም ተመስግኑ ኣለኹም ኢሉ Det står, ni som ber i tungotal och lovsjunger i tungotal, det står att ni tillber i excellens. ንእግዚአብሔር ጽቡቅ ጌርኩም ከተመስግኑ ትደልዩ እንተዳኹምኩም በቋንቋታት ኣብዚሕኩም ጸልዩ Så om ni vill ära Gud på rätt sätt, be mer i tungotal och ära honom. እቲ ኣብ መንፈሳዊ ህይወቱ ኣብ ጉዕዝኡ ኣዝዩ ዕውት ዝነበረ ሐዋርያ ጳውሎስ Den som var väldigt lyckad i sin vandring med Gud, aposteln Paulus, ካብቲ ሓደ ምስጢር መዕወቲኡ ነጊሩና እዩ han berättade en av sina hemligheter för oss. ካብቲ ዋና ምስጢር መዕወቲኡ ነጊሩና እዩ Han berättade en av hans nycklar för sin seger. ኣብ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 14:18 ከም ኢሉ ኣሎ Det står i första Korinthierbrevet kapitel 14, vers 18. ሓለፈ ኩልኩም በቋንቋታት ትዛረብ ኢሉ Det står, jag tackar Gud för att jag talar tungomål mer än någon av er. ሪኹ በቃ ንእግዚአብሔር ኣምላኽ ሓለፈ ኩልኩም በቋንቋታት ስለ ዝዛረብ የመስግኑ ኣለኹ ኢሉ Han sa, jag tackar Gud för att jag talar tungomål mer än någon av er. ንማሕበር ቆሮንቶስ ሙሉእ ሓለፈ ኩልኩም ይዛረብ ኢሉ Han sa till församlingen Korinthe att han talar mer i tungor mer än någon av dem. እዚ ማለት ሐዋርያ ጳውሎስ በቋንቋታት ንኽጽልይ ብጣዕሚ ግዜ ዓዲጉ ማላለስ ነይሩ እዩ Så aposteln Paulus spenderar mycket tid att be i tungotal. ስለዚ መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 14:4 I första Korinthierbrevet kapitel 14, vers 14. በቋንቋታት ድጽልይ ንርእሱ ይሃንጽ ኢሉ Det står, den som talar i tungomål, den bygger upp sig själv. ልክዕ ከምቲ ንገዛ ተሃንጽዎ ርእስኩም ተሃንጹ Så som ni bygger ett hem, ni bygger upp er själva. ከምቲ ንሞባይል ቻርጅ ትገብሩዋ ንርእስኩም ቻርጅ ትገብሩዋ Så som ni laddar mobilen, ni laddar er själva. ኣብ ይሁዳ 1:20 ክዛረብ ከሎ I Judas kapitel 1, vers 20. ንስኻትኩም ግና ኣቱም ፍቁራተይ በታ ካብ ኩሉ እተቐደሰት እምነትኩም ንርእስኩም እናሃነጽኩም ብመንፈስ ቅዱስ እናጸለይኩም ኢሉ Det står, men ni mina älskade ska bygga er själva på er allra heligaste tro och be den heliga ande. እምነትኩም ኣብ ህይወትኩም aktiv ክትከውን መታን ክትሃንጽኩም በቋንቋታት ጸልዩ Be i tungotal för att aktivera era liv på rätt sätt. ንስኹም ብሉጻት ኢኹም Ni är värdefulla. ሻሎም Guds frid.